Därför vägrar Stefan Sauk prata om kärlekslivet. Stefan Sauk fick dras med romansrykten under tiden i Let's Dance. Men skådespelaren vägrar prata om kärlekslivet, och nu sätter han ner foten, en gång för alla. Det är väl kanske därför folk tycker att jag är stökig och besvärlig, säger han till Expressen Hälsoliv. Stefan Sauk har varit en del av den svenska filmbranschen ända sedan 1980-talet. Då gjorde han roller i blivande kultrullar som Strul, där han spelade mot Björn Skifs, och 1995 gestaltade han den tunga rollen som Jan Guillous karaktär Carl Hamilton i filmen Vendetta. Det stora, folkliga genombrottet fick Sauk förmodligen i humorserien Lorry, i början på 1990-talet, och efter det har den mångsidige skådespelaren haft många järn i elden. Stjärnan belönades bland annat med guldmasken i kategorin bästa manliga musikalartist för sin insats i Miss Saigon på Göta Lejon i Stockholm 1998. Stefan Sauk romansrykten i Let's Dance. Därefter har den 68-årige skådespelaren haft flera stora roller, både på vita duken och i olika tv-sammanhang. 2010 ställde han dessutom upp i TV4:s dansunderhållning, Let's Dance, där han slutade på en hedersam femte plats med danspartnern Malin Johansson. Duon skapade stora rubriker i kvällspressen när de själva spädde på romansrykten om varandra. Vår relation är väldigt nära, så här nära, sa han då till Aftonbladet, innan han och Malin pussades inför pressfotografens kameralins. Sauk tillade sen. Men jag har pussat Ernst-Hugo Järegård 100 gånger också. Artikeln fortsätter under videoklippet. Kom varandra nära, som vänner, professionell nivå. Samtidigt som dansparet hela tiden poängterade i intervjuer att de var vänner och inte mer än så. Det har fokuserats på kemin vi har, vi utstrålar någonting tillsammans. Det får spraka så mycket det vill, men vi håller det här på en professionell nivå, sa Stefan Sauk till Expressen. Stefan lär mig saker hela tiden, han är intressant som person. Vi har alltid väldigt mycket att prata om, vi trivs ihop, sa Malin till tidningen. Malin driver idag en dansskola i Torslanda, och har inte medverkat i Let's Dance sedan säsongen 2011, då hon och Eurovision Song Contest-vinnaren Alexander Rybak dansade ihop. På sin hemsida skriver hon också att hon också brinner för träning, hälsa och kost, och att hon är utbildad kostrådgivare. Sauk sätter ner foten, vill inte prata om kärlekslivet. Sedan dess har det passerat många år, och på senare tid har vi bland annat sett Sauk i SVT-dramat Innan vi dör, och även i sociala medier där han spelar in videoklipp med olika budskap. Hans kanal följs av över 160 000 personer på Facebook. Men en fråga vill Sauk inte tala om i intervjusammanhang. Detta gäller om hur kärlekslivet ser ut. För några år sedan förklarade han sin gränsdragning i en intervju med Hälsoliv. Den finns väl någonstans. Det rubricerar jag som privat och brukar inte prata om i intervjuer. Det är väl kanske därför folk tycker att jag är stökig och besvärlig, sa Sauk till Hälsoliv och berättade också vad han uppskattar att göra på sin fritid. Jag tycker om att resa, umgås med vänner och göra roliga saker. Nu var jag uppe och var med på surströmmingspremiären i Kallax, sedan var jag och fiskade lax i Boden, sa han till Hälsoliv.